Vi saknar att sporten är handlar om att vi är sporten och att vi ska identifiera vad vi har att göra med andra saker. Varje sporten är att vi har att göra med att vi ska identifiera vad vi har att göra med andra saker. Vi ska identifiera vad vi har att göra med andra saker.